välkomna till Ett skepp kommer lastat. Jag heter Katarina Stensson och jag sitter här med Mattias. Hej hej. Hej hej. Och idag tänkte vi prata om pressfrihet. Mm. Det har ju nämligen varit ett par olika fall på agendan nu, bland annat Assange och rättegången mot Assange som påbörjades här för ett par veckor sedan. Mm. Och sen har vi dessutom i samband med det, i princip samtidigt, så fick vi veta att bokförläggaren Gui Minhai har blivit dömd i Kina för brott mot staten, eller att man har spridit information till främmande makt, påstår de. Det här, han är också svensk medborgare och har ett bokförlag i Hongkong. Har han varit boende i Hongkong eller i fastlandskina? Han kommer ursprungligen från fastlandskina. Men flyttade till Sverige 1988 tror jag för att studera. Och 89 så skedde den här massakern på Himmelska fridens torg i Kina. Och vilket gjorde det riskabelt för demokratikämpar att vara där. Så han stannade i Sverige och fick medborgarskap här. Sen lite senare när Kina började öppna sig lite grann så flyttade han typ tillbaka och startade ett förlag i Hongkong. Mm. Jag vet inte om han bodde i Kina eller i Hongkong. Jag tror att han bodde i Hongkong framförallt. Ja, okej. Okay. Och han gav ut regimkritiska böcker då, eller? Ja, precis. Han skrev, eller de gav ut böcker om framförallt då kommunistpartiet, till exempel om korruption som har skett där. Men också så här mer personliga grejer om typ ledarnas, de skulle precis nu publicera, tydligen förra året innan, eller innan han blev gripen, skulle de precis publicera en bok om Xi Jinping och hans älskarinnor. Okej, okay. Ja, det är inte så poppis kan jag tänka mig. Det var inte så poppis, nej. Så att det är olika typer av regimkritiska böcker. Mm. Och han har då dömts för så här, hot mot rikets säkerhet eller något sånt där hittepåbrott i Kina. Alltså det har varit flera vändor. Han blev först gripen i Thailand tror jag när han var där på semester 2015. Mm. Och då blev han tagen till Kina och blev, ska man säga, tvingad att i tv säga att det var så att han kom dit på grund av ett trafikbrott som han hade gjort 2003. Okej. Okay. Det är därför han var fängslad. Att han hade råkat köra på någon 13-åring eller något sånt. Ja. Och att det var det straff han avtjänade. Men det finns väl dock ganska starka krav på att det var under hot från, eller ganska starka bevis för att det var under hot från den kinesiska regeringen. Mm. Och sen så blev han under ett tag släppt, men fick reserestriktioner så han fick inte lämna Kina. Mm. Och sen blev han igen då fängslad. Jag kommer inte ihåg när det var, om det var 2018 kanske. Mm. Och blev nu dömd då för mellan, vad ska man säga, i princip spioneri, fast inte av grövsta slaget, utan att man har delgett information till främmande makt. Okay. Mm. Som då har ett straff på 5-10 år och han har fått 10 års fängelse för det här. Man tror visserligen att de drar bort den tid han har suttit fängslad nu. Eller suttit frivilligt berövad, så att det blir lite mindre än 10 år kanske. Men det är fortfarande, ja, det är dels är det oklart vad det är för främmande makt han har delat information. Man antar väl att det är Sverige då eftersom att han har bott här. Men det finns ju ingen information kring det. Man har inte försökt liksom visa vilken information han ska ha delat. Eller det kanske är hemlighetsstämplat oavsett. Alltså det har ju varit extremt dålig transparens överlag. Det har varit 2015 när det här började, så ansåg man i Sverige att man hade ganska god relation med Kina. Och eftersom ekonomin växte i Kina så ville man ha bra relationer för att man kunde bygga, vad ska man säga, bra affärsrelationer. Mm. Sen har det delvis på grund av det här fallet med Gui Minhai blivit kallare och kallare relationer mellan Sverige och Kina, och man har fått mindre och mindre information om vad som händer. Man har fått väldigt mycket kritik från Kinas ambassadör här, till exempel att man inte ska lägga sig i, och de påstår också att han har avsagt sig, att han har blivit kinesisk medborgare igen och då avsagt sig sitt svenska medborgarskap och att det inte har någonting med det att göra.
Kan man ens avsäga sig medborgarskap? Nej, det är en, det går, måste gå igenom en process via UD så att de måste godkänna det. Så han är svensk medborgare, mm, enligt svensk lag. Och då vill Sverige enligt sådana här klassiska utlänningsavtal att han ska åka till Sverige för att avtjäna ett eventuellt straff då? Ja, alltså de har inte ens fått insyn i, man visste inte ens, man hade bett om att få vara med under rättegång till exempel, eller få information under rättegången, men man fick ingen som helst information, utan en dag kom det plötsligt bara så att han var dömd. Ja. Man fick inte ens information om att det skedde en rättegång. Okej. Okay. Och han har fått en del sådana här priser för yttrandefrihetspriser, bland annat Svenska PEM gav honom pris här i 2019 tror jag. Och det fick svenska regeringen massor av kritik från Kina då för att man inte hade gått emot det här. Eller för att man hade uppmuntrat det. Det var väl att det var någon minister som var där till och med på prisutdelningen liksom. Ah, ja, ja. Mm. Så det är väldigt, väldigt kalla relationer mellan Kina och Sverige just nu. Ja. Det förvånar väl ingen att, att den kinesiska regimen inte är så vänlig mot pressfrihet, tyvärr. Nej, alltså det har ju verkligen bara, om man kollar mellan 2015 och idag så har det ju förvärrats också. Och ja, man, det har uppkommit mer saker som man vet hur extrema Kina är när det gäller det här. Och hur man utövar förtryck mot den egna befolkningen på olika sätt. Det är också, men det som är kanske inte så oväntat men tråkigt är naturligtvis att det verkar som att Sverige har ingen som helst makt i det här. Det finns inget vi kan göra, vi är för små mot Kina. Ja, nej, vad ska vi göra när han dessutom redan är där? Ja. Vi hade ju kunnat, hade han varit här och blivit begärt utlämnad så hade vi haft en annan situation. Mm. Men vad ska Sverige göra och skicka folk för att försöka hämta ut honom liksom? Mm. Om Kina säger nej, han ska sitta här så ja, ja, det är inte mycket att göra. Det är ju inte det. Men det är också, frågan är vad, om det finns någon som kan stå emot Kina och ställa krav på dem. Det är i princip så att man då måste gå ihop hela resten av världen på något sätt. Frågan är om det skulle hjälpa heller, det är så. Jo, men det, alltså, Kina är ju inte helt ointegrerat i världsmarknaden. Så jag tror att till exempel hela EU kan ställa vissa typer av krav. Och går man ihop med USA kan man ställa ännu fler liksom. Men det är ju inte så att Kina saknar styrkor i en sån diskussion. Nej, för vi drabbas ju också, alltså man skulle ha olika typer av handelssanktioner och sånt. Ja. Vilket väl är det som kanske skulle funka, för att Kina får ju väldigt, alltså, väldigt mycket av ekonomin är beroende av export från Kina. Mm. Men de, samtidigt är ju de också ett, alltså, de är ett stort land i sig, så de är kanske ibland mindre beroende av exporten än vad vi är beroende av importen från Kina. Ja, alltså det är ju ett ömsesidigt beroende, men det är också så, ifall vi har en situation där vi har en part som exporterar och en annan som importerar och den handeln bryter ner, så vet ju jag vilken sida jag vill vara på. Den sidan som klarar av att producera någonting. Ja, precis. Ja, exakt. Det var det jag menar med att vi kanske är lite mer beroende av dem än vad de är beroende av oss. Och det är ju en svaghet. Ja. Men jag tycker det är intressant ur ett alltså, global maktperspektiv. Alltså det är oroande vilken stor makt Kina har. Mm. Och jag tror att det är väldigt många, jag tänker just eftersom att det är många företag som idag, även i Sverige, är beroende av relationerna till Kina ur ett ekonomiskt perspektiv. Det är lite riskabelt. Och jag menar, Kina gör ju också väldigt stora investeringar i många andra länder, bland annat i utvecklingsländer. Oh ja. För att typ skapa ett ännu större beroende av dem och att de får en större kontroll även utanför Kina. Jag vet till exempel, jag har varit lite i Uganda och där har ju Kina finansierat jättemycket infrastrukturprojekt till exempel. Mm. Jo, det är samma. Jag har ju varit en hel del i Etiopien och det är ju samma sak där. Ja. Åker man tåg så finns det instruktioner på engelska, marinja och kinesiska. Ja, precis. Och det är något vi kanske inte ser så mycket härifrån, men det är ju otroligt. Alltså vi ger
Vi ger olika typer av bistånd till utvecklingsländer, men det Kina gör är att de investerar istället. Och det skapar ju i många fall ett större beroende, till exempel att de lånar ut pengar och sen om de här länderna har svårt att betala så har de satt in klausuler som gör att de får ta över till exempel, det kan vara lokala oljefält eller vattenkraftverk eller andra typer av liksom nationellt extremt viktiga resurser. Det är ju egentligen väldigt likt vad som hände på, om man tänker på 90-talet med den globaliseringsvågen som då leddes ju mycket av Världsbanken, IMF och USA. Ja. Som ju är samma typer av metoder och väldigt mycket i Latinamerika, men även i Afrika då. Att det kom pengar via olika lån och när de inte kunde betalas så undergrävdes den nationella suveräniteten. Och jag tror att en anledning till att många länder är så öppna för kinesiska pengar snarare idag är att man har dåliga minnen av de västliga pengarna också. Ja. De har redan bränt den en gång. Ja, vi kanske ska gå vidare. Ja, ska vi gå från en stormakt till en annan? Det kan vi göra. Vi gör det. Vi har ju även haft första veckan rättegång gällande huruvida Julian Assange ska utlämnas från Storbritannien till USA. Och det här är ju en ännu lite mer komplicerad situation, för i Gui Minhai-fallet så har vi en svensk medborgare som döms i Kina för kinesiska brott. Men här har vi en australiensisk medborgare som sitter i Storbritannien, ska utlämnas till USA för brott som han gjort i bland annat Tyskland. Mm. Så det, geografiskt är det här var all over the place, kan man säga. Men han är ju åtalad för spionage. Han också står inför 175 år i fängelse. Och det här gäller ju 175, det är då 175 är om man lägger ihop alla, för han står för flera olika brott, så det är om man lägger ihop det blir 175, eller? Precis, det är 18 åtalspunkter, där 17 av dem leder till 10 år i fängelse och en leder till 5. Och i USA har de ju så att man lägger ihop fängelsestraffen. Mm. I Sverige döms man ju för det längsta, till det längsta straffet av de brott man döms för, om jag minns rätt. Ja, just det. Men i USA så lägger man ihop det, så att han riskerar 175 år i fängelse. Vilket är absurt. Ja. Och det gäller ju då, för den som tycker det är lite oklart vilka publiceringar, så gäller det publiceringarna som Chelsea Manning var källa till. Så det är Irak- och Afghanistan-dokumenten från 2010 och så är det då Cablegate från 2011. Kan du berätta lite mer om de här olika dokumenten? Vad var det faktiskt som de avslöjade? Jo, det är ju otroligt många dokument. Cablegate tror jag var 300 000 dokument, något sånt. Så att det är ju väldigt mycket, och de har ju använts i diverse olika rättsfall i hela världen. Men om man tar några exempel från varje, så Irak-dokumenten visade bland annat tiotusentals civila dödsfall som hade hemlighållits. De avslöjade mer eller mindre institutionaliserad tortyr i Irak. Och att metoden man använde var att låta irakisk polis och militär utföra tortyren, eftersom amerikanska soldater inte fick lov att göra det. Och då, det som avslöjades var ju då att amerikanska soldater visste precis vad som hände. Så det var ju stora punkter då från den irakiska läckan. I Afghanistan var då, gäller det också mycket hemlighållna civila dödsfall. I båda två så fanns det ju flera då rapporter om medvetna attacker på civila olika krigsbrott. Från Irak så är det kanske det mest kända faktiskt egentligen den här videon, Collateral Murder, som ju visar hur amerikanska helikopterpiloter först skjuter en journalist och en civil person som de hävdar då ser ut som de har vapen. Och sen när det kommer så kör det dit en man i en skåpbil med sin familj och tänker att han ska hjälpa de skadade. Och då spränger man hans bil i luften. Så det är ju helt enkelt flera bevisade krigsbrott. Ja. Cablegate. Men har det här, får jag fråga, har de här lett till... Har USA ställts inför någon sorts... har det lett till någonting? Alltså att de här avslöjandena av krigsbrotten mot USA? USA är ju inte med i internationella brottmålsdomstolen, eller vad den heter, ICC i Haag. USA är ju inte med i den krigsbrotts. Mm. Så att de har inte ställts inför detta som land. Och jag för mig att man hade en undersökning då mot de här helikopterpiloterna. Och Pentagon kom fram till att nej, men de gjorde inget fel. Okej, i USA kom man då fram till att de inte hade gjort något fel. Mm. För det är bara där de kan dömas då i så fall. Ja, precis. Mm. Och ja då, den tredje läckan som ju då är Cablegate, det gäller amerikansk diplomatisk kommunikation från typ 74 till 2011 då. Och där fanns det ju jättemånga olika saker. Från det liksom mundana att
Det var någon som skrev att Carl Bildt var en jobbig politiker som trodde att han hade större makt än vad han egentligen hade. A small dog with a big mouth, tror jag var formuleringen de använde. Just det. Det har man ju hört. Ja. Och sen så var det ju större saker som gällde korruption i Ryssland och en hel massa andra saker. Så det är de läckorna man ställs inför rätta för. Mm. Och det här är ju helt klart information som ska komma ut. Det här är ju helt legitimt visselblåsande. Ja, och problemet i USA är att om man åtalas under Espionage Act så är det för det första är själva rättegången hemlig. Så att man får inte, alltså oberoende bedömare får inte vara där. Men man får inte heller, alltså public interest är inte ett försvar man kan använda om man åtalas under Espionage Act. Mm-hmm. Som Assange då utlämnas till USA och där ställs inför rätta för Espionage Act, så kan inte han hävda att publiceringarna var i allmänhetens intresse. För det är inte ett försvar under Espionage Act. Okej, så i USA finns det i princip inget skydd. Alltså du kan inte, det finns inget skydd för visselblåsare. Inte om man åtalas under Espionage Act. Och det var ju inte lagen, eller lagen är ju från 1917 när den var ju tänkt att användas för utländska spioner. Men framförallt under Obama-åren så började man använda det mer och mer mot läckor på ett ganska farligt sätt. Mm. Och nu har det då kommit inte bara till själva läckan utan även till den som tar emot läckan. Man ska ju komma ihåg det att Assange själv var ju inte den som läckte den hemliga informationen. Han bara publicerade den. Ja. Precis som till exempel SVT gjorde. Ja, okej. Men att de publicerade alltihopa, antar jag. Och SVT har inte publicerat alltihop. Eller vad är skillnaden? Ja, de försöker då, åklagarna, att de har egentligen ett stort huvudargument där. Och det är ju då att publiceringarna gjordes på ett vårdslöst sätt, egentligen kan man säga. Är åklagarnas argument. Och då har man identifierat ett par stycken dokument. Jag tror att det är, jag ska säga, 9 stycken. Som man namnger och menar att här, i och med att de här dokumenten kom ut, så utsattes informatörer eller liknande då för amerikansk militären för fysisk fara. Än så länge har man inte, vi har inte kommit till den delen i rättegången där de tvingas bevisa att något sånt faktiskt har skett. Utan än så länge har man bara fått berätta sin argumentation, de olika sidorna. Mm. Men det är ju lite ironiskt då att man går på då Assange och så hävdar man att det här var vårdslös publicering, man höll inte tillbaka några dokument eller så, när man ju faktiskt gjorde det. Och de som publicerade alla dokumenten, det är lite komplicerat, men Wikileaks hade alla dokumenten, delade dem med journalister privat via sin webbserver. Sen utsätts deras server för massa DDoS-attacker och liknande. Så vad man gör är att man lägger ut en publik torrent med alla dokumenten krypterat. Så att det finns fler än Wikileaks som delar den här. Och det är ju inget problem, för allting är krypterat. Problemet kommer sen några månader senare när 2 journalister vid The Guardian släpper en bok. Och i boken skriver lösenordet till det här arkivet. Aha, varför gör de det? Oklart. Jag tror att de tänker att eftersom de har fått arkivet och Wikileaks har slutat dela det med dem, så ser det ingen fara längre. Jag tror inte de förstod att hela arkivet fanns okrypterat på nätet. Mm. Men ja, jag antar att de kommer gå in ännu mer på den här punkten då i maj när de ska lägga fram bevisen de olika sidorna. Mm. För det känns ju ändå som en ganska viktig punkt. Ja, men så nu, det som har varit nu första veckan här som var i februari eller början av mars, det var om att båda sidorna lägger fram sina bevis eller sina argument, som man ska säga. Mm. Sen så, vad händer nu? Vad är det som händer? Nu är det ingenting som pågår just nu. De ser över det här några i Storbritannien. Ja, just nu så har man ajournerat rättegången. Man kommer ha ett tillfälle i april när man ska besluta om hur man ska hantera ett vittne som vill vara anonymt. Det är då ett vittne som ska vittna för försvaret. Och om jag minns rätt så ska han vittna om att ha blivit delgiven planer från CIA på att avrätta Assange i hemlighet. Mm. Men det här vittnet vill då vara anonymt, så de ska diskutera hur de ska hantera det vittnesmålet i april. Och sen i maj så ska de i 3 veckor få då lägga fram bevis för sina case, åklagarna och försvararna. Och sen så antar jag att domen kommer i höst. Ja.
Hur ser det ut? Kan man säga någonting om sannolikheten för de olika utfallen av det här? Eller finns det några bra tecken, några dåliga tecken? Ja, bra tecken är ju sånt som leder till att Assange inte utlämnas i vår synvinkel då. Och det finns ett par saker som tyder på det. Dels att utlämningsavtalet mellan Storbritannien och USA förbjuder utlämning för politiska brott. Och det har redan varit en stor diskussion då, vad som utgör ett politiskt brott. Jag tycker ju det känns uppenbart att om man döms för spionage så är det ett politiskt brott. Ja. Och det andra då som nog kommer bli en väldigt stor grej är hur Assange har behandlats under utredningen. Mm. Att man till exempel har avlyssnat hans möten med sina advokater, att han utsatts för tortyr i Belmarsh och så vidare. För det är ju väldigt vanligt då att om man under utredningen har utsatt någon för inhumant behandlande eller liknande så underkänns hela åtalet. Mm. Så det är väl det som gör att det ser ljust ut. Det som gör att det ser mörkt ut är ju om man bara gör en ren maktanalys från grunden och tänker USA begär någon utlämnad från Storbritannien som dessutom är rätt illa omtyckt av allmänheten, så känns det rätt troligt att det kommer hända. Ja, jag läste också någonting om att domaren är lite tveksam om den är partisk på ett eller annat sätt. Just det. Ja, hur var det nu? Domarens man hade figurerat i någon av Wikileaks läckor eller något sånt. Ja, så det fanns en conflict of interest där i alla fall på något sätt. Och det var ju en intressant episod under den här första veckan. Att Assange hålls ju då i en glasbur under rättegången. Och kan inte prata med sina advokater utom genom små hål i glaset vid golvet på hans bur. Okej. Och varför är det så? För att han sitter i högsäkerhetsfängelse. Ja. Men tror ni att Diana är i högsäkerhet för sin egen säkerhet för att inte folk ska göra attacker mot honom? Eller är man rädd Nej, det är för att han inte ska fly. Okej. Det känns som att det andra är mer rimligt än nu. Ja. Någon begärt honom att han borde avrättas i smyg. Ja, det är ju flera amerikanska politiker som har gått ut och sagt att han borde bli droned eller avrättad eller liknande. Mm. Men nej, så han kan ju inte prata med sina advokater på ett rimligt sätt under pågående rättegång, och han har svårt att höra vad som sägs in i sin bur. Mm. Så mitt under rättegången så ställer han sig upp och så säger han typ: vad är det för poäng med det här? Jag behöver inte vara här. Jag kan delta ungefär lika mycket som om jag går på Wimbledon och tittar på en tennismatch. Och då pausar man rättegången och så begär försvaret att han ska få sitta med advokaterna. Få komma ut ur glasburen. Mm. Liksom. Och uppseendeväckande nog så håller åklagarna med. Och säger att vi har inga problem att han går ut ur buren. Det är bara bra om han sätter sig där nere. Det känns rimligt. Men domaren sätter ner foten och säger att han får inte lov att lämna buren. Trots att både försvaret och åklagarsidan tycker att det är okej. Okay. Ja. Så det var ju lite så här dramatisk vändning under rättegången. Ja. Okej. Okay. Men det blir intressant att se slutet, eller intressant. Det är ju om han blir utlämnad så är det ju ett hårt slag mot pressfrihet och visselblåsning och att faktiskt frågan är då hur det påverkar framtida journalister och visselblåsares vilja att faktiskt avslöja den här typen av grova brott från regeringar. Ja, det riskerar ju att leda till ganska utbredd självcensur om man kan bli utlämnad till USA för 175 år i fängelse. Ja, det kan i princip lika gärna ha dödsstraff i så fall. Ja. Herregud. Och det ingår ju dödsstraff i straffskalan för spionage. Ja, det är det. Mm. Men det är ju väldigt mycket svårare att få någon utlämnad då. Ja, det förstår jag. Men nej, ja, det är ju ingen stor skillnad i princip om man sitter hela sitt liv. Nej, precis. Sitta på Guantanamo hela sitt liv eller dödsstraff, det är inte jättestor skillnad. Nej. Tyvärr. Mm. Men vi får följa upp det här längre fram helt enkelt. Precis. Det lär väl komma fram en del spännande saker i maj. Mm. Så återkommer vi till det då. Det gör vi. Tack för idag, Mattias, och tack för att ni lyssnar. Så, hej då. Hej.